Är den god? Ja. Mm. Får grisen några pengar eller? Eller är det mitt inne i chokladen nu? Ja. Ja. Oj! Ja. Det. Ja, vad gjorde den? Ja. Du får äta det. Stoppa den i munnen. Paprika. Ja, nu stänger vi in paprikan. Okej. Osten också. Inte har grisar. Grisen vill ha en peng. Kan du ge grisen en peng? Mm. Grisen. Ja. Grisen. Ja. Nu fick grisen en peng. Kaff. Ja. Och kaffe. Detsamma. Ta tillsammans. Nej. Aj. Aj. Det går bättre om vi tar en i taget. Ja.